Då tar vi och startar. Jag har justerat in mina glasögon här då, så att jag ser någonting och förhoppningsvis ni också då. Hörrni, hjärtligt välkomna till det här lilla seminariet som jag beräknar var cirka 45 minuter. Och det här är en serie av seminarier som vi har på Sverigehälsan under hela hösten och våren som kommer. Och det går i tecknet här då att hälsa och välmående börjar med kunskap. Och först ut är jag i denna serie. Kort om mig, jag heter Conny Andersson. Det ser du på första sliden också. Och jag arbetar som utbildningsansvarig på Sverigehälsan. Tillika också lärare och utbildar inom våra friskvårdsutbildningar. Lite mer som jag har i bagaget är att jag jobbar till vardags som tränare, personlig tränare och kostrådgivare och är också certifierad kommunikolog. Jag jobbar mycket med beteendeförändringar bland annat, coaching och beteendeförändringar kopplat till träning. Och det är lite kort det som jag ska bland annat snudda på idag. Vi är ett utbildningsföretag, en skola, som jobbar inom hälsa och välmående. Det är det vi gör. Och vi har flera utbildningar inom den kommunala vuxenutbildningen, yrkeshögskolan och flera privata utbildningar. Och på vår hemsida så ser ni också hela batteriet av vad vi har att erbjuda. Jag tänkte slå lite ett kortslag för våra yrkesutbildningar just inom friskvården då. Och den diplomerade friskvård- och kostkonsultutbildningen är en 2-terminsutbildning. Och du hör ju nästan på namnet vad det syftar till då, såklart. Men här ska du ha absoluta kompetenser att kunna jobba både med individer, grupper och företag när du är färdigutbildad. Diplomerad kostrådgivare, en 1-terminsutbildning. Och här nördar vi ner oss rejält i kosten såklart då. Så alla elever som går denna utbildning har ett väldigt tydlig gemensam nämnare. Alla är intresserade av kost. Det krävs inga förkunskaper, men vi grottar ner oss där. Och du har absoluta kunskaper att kunna jobba som kostrådgivare när utbildningen är klar och du är godkänd. Och så diplomerad avspänningsstresspedagog. En väldigt populär utbildning som syftar till att du ska professionellt kunna gå in och arbeta med andra människor som behöver hjälp. Både avspänning och stresshantering. Så en ren yrkesutbildning för dig som hjälpa andra. Lite kort om det. Bra. Hörrni, friskvård eller sjukvård. Vad är vad och vad är det som gäller? Och vad är det för skillnad egentligen? Ja, det där kan jag fundera på. För jag stöter på bland annat just friskvård och sjukvård. Det är väldigt kategoriskt att man skickar ner det i ena tratten eller andra tratten. Och så kallar man det friskvård eller sjukvård. Det är kanske inte fel på något sätt i och för sig. Men när man börjar leka sig lite mot det så här med frisk då. Ja, vad är frisk? Är det att jag är fysiskt frisk eller mentalt frisk? Eller pratar vi om en hälsa generellt? Är det bara en upplevd känsla? Ska det vara mätbart? Och vad är vården då? Är det omhändertagande, omsorg? Eller är vården en riktning åt något håll? Men vad är sjukvård då? Vad är den sjuka vården? Är den sjuk? Är det omsorgen och riktningen som är sjuk? Nej, eller är det att sjukvård jobbar med sjuka människor? Sjuka som ska bli sjukare? Nej, det måste vara sjukare som ska bli friskare. Ja, okej. Okay. Så sjukvården jobbar då med en form av friskvård? Jaha, okej. Okay. Men om jag är friskvårdare och jobbar inom sjukvården och är sjukskriven, jag har brutit benet, då är ju sjukskriven, sjuk, friskvård som jobbar med sjukvård som ska gå mot friskvård. Men ja, och samma friskvård. Kan jag vara sjukskriven och jobba med friskvård? Ja, det kan jag väl, vad nu friskvård är. Det kanske skulle stå, friskvård kanske skulle vara mer
hälsotillstånd. Omhändertagande hälsotillstånd. Ja. Men friskvården strävar ju efter att dels jobba preventivt och förebyggande, men också jobba med friskvården och titta framåt hela tiden. Sjukvården jobbar ju också självklart förebyggande, ja, men jobbar ju mot att folk ska bli friska såklart. Då. Så både friskvård och sjukvård kanske drar åt samma håll. Vem vet? Det där är två slasktrastar där det samlas väldigt mycket. Och det skulle nog behöva en bra tid på oss att bara reda ut vad det är för skillnad. Men tittar man lite grann då på vems ansvaret när vi pratar just friskvård? Kan vi se att ett företag har ett visst ansvar? Eller är det bara du som privatperson som äger hela pucken så att säga? Ja, svar på frågan, om vi säger så här då. Som företag, det finns ingen lagstadgat att du ska bedriva friskvård på företaget, ungefär som vi jobbar med arbetsmiljölagar och liknande. Det gör det inte. Nej, så man kan inte bli fälld för att man inte jobbar med friskvården. Däremot inom företaget då är det många som satsar på friskvården, och det här är ju jätteroligt. För bara, det här är väldigt, jag ska säga, väldigt nytt. För bara 15-20 år sedan, och det är väldigt kort tid tycker jag, då ansågs det väldigt mer fult att jobba med friskvården. Ta betalt. Nej. Jag har jobbat som persontränare över 25 år. Jag vet hur det var i början. Att, ja, men vadå, ska du ta betalt för att hjälpa mig? Men kan inte jag träna själv? Jo, visst, absolut. Kan du göra det? Men när jag är lite runt lite grann. Jag träffar HR-personal, ledningsgrupper och så vidare, där man har liksom, sitter på någon form av kärna i verksamheten och någon form av beslutsrätt. Då brukar jag alltid ställa en sån standardfråga. Har ni någon friskvårdsstrategi eller en friskvårdspolicy som ni jobbar efter? Och inte allt för ofta så får jag svaret, jajamensan, det gör vi. Men vi har ett friskvårdsbidrag till varje person och så har vi en kick-off varje år. Brukar jag bjuda in lite bra person som motiverar. Ja, bara det kan man ju diskutera, det ordet mot det. Och sen har vi en middag på kvällen. Ja, vi satsar på friskvården. Vi tycker om att vår personal ska vara hälsosam. Det är bra. What? Det här är ingen friskvårdsarbete. Det är en punktinsats, den där kick-off-dagen. Och friskvårdsbidraget, jag säger det är kanon. Men där ligger ju ansvaret på enskilda individen. Det är inte företaget som har ansvar överhuvudtaget. Ett företag som satsar på friskvård för sin personal idag, där har man det strategiska arbetet. Där finns en eller flera som arbetar. Det kan vara ute efter ett värdegrundsarbete bland annat, men det kan vara regler som man sett på företaget. Där man systematiskt jobbar med hela personal, personalgrupper eller vad det nu är. Och där brukar det ju vara, som jag sa, en eller flera som är ansvariga. Och när jag är på företag så har jag träffat på lite både högt och lågt. Det kan vara Greta som sitter på ekonomiavdelningen. Hon har omedvetet blivit ansvarig för friskvården för att hon brukar springa tjejmilen vartannat år. Så hon är så intresserad så hon får sköta allting. Och det kanske är jättebra. Eller så finns det företag som satsar på friskvårdare, utbildade friskvårdare som kommer från skolor, har en diplomerad utbildning som har en helt annan kunskap och kompetens hur man bedriver systematisk friskvård. Ja, okej. Okay. Bägge de här fällen, Greta på löneavdelningen och den utbildade friskvården kan ju göra fantastiska jobb då. Men om man inte har det, då tar man inget ansvar som arbetsgivare, utan då är det på privatpersonen. Och så kan det vara också. Och då är den privata personen, vad har den för ansvar? Jag vill nog säga så att det är nog upp till oss allihopa att ta vårt eget ansvar om vi vill vara fysiskt aktiva eller hålla en hälsosam livsstil. Sen kan vi få hjälp av många delar. Arbetsgivaren, ja, det skulle kunna vara hjälp liksom, med massa olika saker. Men vi behöver själva ta vårt ansvar faktiskt. Då. Och här träffar jag ju då folk som gärna lägger ansvaret på någon annan. Ja, men du Conny, du som jobbar som persontränare, så här, vad kan du göra för mig? Vad kan jag göra för dig? Ja, där har jag 1 miljon frågor att ställa och gå in i ett samtal direkt.
Utan det är så här att man tänker att det är inte mitt ansvar. Nu anlitar jag någon eller några. Eller jag tar in en företagshälso- och friskvård. Så, nu, vad kan ni göra för oss? Vi ska få ner våra sjukskrivningar. Eller vad kan du göra för mig? Jag skulle vilja må bättre. Här kommer kommunikationen och coachingen. Det är en stor del. Jag skulle kunna göra lätt för mig själv och bara säga, ah, men du läste den här boken och så hörs vi sen. Nej, men så jobbar vi inte med friskvården idag. No. Nog för att det finns bra litteratur att läsa, ingen snack om den saken. Men det är kommunikation och möte som gäller. Och som jag sa, jag får ibland frågan så där från företag, så jag bara, kan inte du komma och motivera oss en timme eller två så där? Vi ska ha lite, och så ska vi dricka några glas vin sen på kvällen efteråt. Nej, jag kan inte komma och motivera er. Det går inte. Jag kan inte komma och sätta lite motivation på dig och lite dig. Eller jag kan implementera det i dig. Eller jag kan andas lite motivation på dig. Eller jag kan skicka lite sms mot. Nej, jag kan inte motivera dig eller er. Det är omöjligt. Men vad jag däremot kan göra är att jag kan inspirera till motivation. Det är något helt annat. Och när vi inspirerar till motivation, då pratar vi om att det ska finnas här inne en egen drivkraft att vilja göra någonting. Ska du göra ett eget hälsoarbete med dig själv? Ska du göra en egen hälsoresa? Eller ska du bara vara regelbundet aktiv för att vara någonstans där du känner att du mår bra? Då är det din drivkraft här inne som behöver tala. Det är där allting startar. Inte vad jag ska säga åt dig att göra. Utan jo, jag kan hjälpa dig, jag kan guida dig, jag kan vägleda dig, jag kan rådgiva dig till leda. Men du måste ha en egen drivkraft. Och jag kan inspirera till en drivkraft. Det kan jag göra. Och drivkraften i sin tur skapar motivation. Till exempel en inre drivkraft. Det är den som är mest kraftfull. Där pratar vi om att kunden, klienten eller företaget även är, ska känna att det känns lustfyllt. Roligt, meningsfullt, livet, beteendeförändringar, kanske aktiviteter ska bli automatiserade, enkelt förklarat. Och du ska komma här inifrån att du känner att du gör det för att det är av en, inte av att jag måste gå ner i vikt, utan du gör det för att du tycker det är roligt. Och då föder vi en inre drivkraft. Yttre drivkrafter däremot, det kan vara mer estetiskt. Jag skulle vilja bli större, starkare. Jag skulle vilja bli smalare. Jag skulle vilja bli snabbare och så vidare. Det är så här, yttre drivkrafter. De är inte fel på något sätt. Men så kan man också ha en drivkraft när man är på väg bort för någonting. Det säger jag tränar för att jag vill inte bli sjuk. Jag tränar för att jag ska åka röra mig när jag blir äldre. Jag håller på med fysisk aktivitet för att jag vill inte sjunka ihop som en ostkrok framför datorn. Drivkraften är, jag vill inte. Alltså jag vill bort ifrån någonting. Det är en form av yttre drivkraft. Det ena utesluter inte det andra. Men jag kan säga så här, att alltid när vi jobbar, vi eller jag, coacher, friskvård, tränare, alltid när vi jobbar med beteendeförändringar, så hamnar jag alltid att söka en inre drivkraft. Det är den som är kraftfullast. Det är den som är startmotorn till att verkligen kunna och vilja och orka hålla i ett hälsosam livsstil. Ja, om nu vet så här, vi kan inspirera, vi kan hitta en drivkraft. Och först när vi hittar drivkraften, då kommer frågan, hur motiverad är du egentligen? Ja, det är att sätta fingret på pulsen lite grann. Va? För en del kan det vara lite obekväm fråga. Sådär. Vadå? Jag är här. Vad är problemet? Ja, men vi kollar. Beroende på vem jag pratar med, om det är en grupp eller en enskild person, så brukar jag sätta på en enkel bara plus och minus lista för argument. Och ska man skriva i mitten då bara varför träna eller varför fysisk aktivitet, varför ska jag ändra livsstil? Varför ska jag sluta äta godis? Jag ska dricka mindre alkohol. Jag ska sluta röka. Alltså, man sätter upp det man ska diskutera i mitten då, och så lite plus och minusargument. Om vi säger nu då för dagen, bara för ett exempel, säg så här. Varför träna?
träna jättestort? Eller varför hålla på med fysisk aktivitet? Kanske på minussidan, så tillsammans kan vi sitta och lista och börja poppa upp sådana här. Ja, men det är dyrt, det kostar pengar, det tar tid, man blir svettig, man får träningsverk, ja, och så vidare. Folk dör ju i joggingspår, har man ju hört talas om, det är en dålig generalisering. Okej, ja, jag hör dig, bra. Lite plusargument där, varför ska man träna? Kanske kan sova bättre, hantera stress bättre, det är evidensbaserat. Bli starkare, bättre kondition, bättre syreupptag, bättre, tjockare bentäthet, minskad risk för osteoporos, minskad risk för hjärt- och kärlsjukdomar, bla bla. Här kan jag stå i veckor och bara prata fysiologiska och andra positiva effekter av en aktiv och hälsosam livsstil. Men om vi nu då möter någon som har lite fler argument, då kan man ju tänka att personen kanske inte är redo, kanske inte där, kanske inte har hittat sin drivkraft. Och det här behöver vi hitta, det här behöver vi hjälpa till. Här kan man gå två vägar. Den ena kan vara att vi fortsätter att jobba vidare, liksom så där. Alltså försöker hjälpa personen hitta, alltså föda en tanke någonstans så att man startar en beteendeförändring. Eller så kan vi bara checka ut och säga hej, nej, men vi hörs om ett halvår igen, så se om du har ändrat dig. Ja, två vägar att gå. Beroende på vem man är och vem man pratar med, eller vilken man pratar med, så kan faktiskt bägge strategierna funka. Det här låter väldigt knasigt. Men det finns de som kanske bara frågar om hjälp, men de är inte redo att göra någonting. Och då är ju frågan, vad är din insats? Hur länge ska du stånga pannan blodig innan de ens funderar på att ändra kostvanor, eller vad det nu skulle vara? Innan de ens köper en gurka och tomat och äter? Alltså, vad är insatsen värd? Ja, det är ju en fråga man får ställa sig då. Ibland kan man vara lite ödmjuk och backa och be personen fundera. Och så kan vi höras vid ett senare tillfälle. Det kan fungera också. Men annars är väl det mest hjältemodiga, det är väl att faktiskt försöka inspirera så att de känner sig motiverad till att göra faktiskt en beteendeförändring. När man pratar om en beteendeförändring, det är ju det vi kommer jobba med när vi jobbar med friskvårdsarbete. Oavsett hur den ser ut. En beteendeförändring kan vara på massor. Det kan vara som man nämnde förut, kanske sluta röka. Ja, det är väl en beteendeförändring. Eller att man kanske går och lägger sig tidigare på kvällen. Ja, det är väl också en beteendeförändring. Men om vi tänker nu här, börja med något friskvårds hälsosamma livsstil, säger vi. Äta bättre. Kanske börja aktivera kroppen lite mer. Vi säger att det är en beteendeförändring vi ska jobba med. Ja. Då kan man kika lite grann på det här i lite olika stadier. Prochaska och Clevente har gjort den här Wheel of Change, eller transteoretiska modellen som den kallas. Det är en förklaringsmodell för hur vi, människan, vandrar genom olika steg eller stadier när vi är på väg mot en beteendeförändring. Och den här är faktiskt jättebra att känna till när man jobbar med all kommunikation, coaching eller vad du vill kalla det. När man ska leda någon mot ett mål, leda någon framåt, alltså gör inte nytt. Och då är det bra, kanske inte behöver prata om det, men man behöver känna till den här. För först om jag förstår vad du förstår, då förstår jag hur jag ska rikta min information och rådgivning. Och det här är ju en kompetens, kommunikation, en kommunikativ kompetens, att förstå det här. Och om jag står och pratar, om jag träffar någon som säger, här var kul, vad kan du göra för mig? Och så står jag och pratar om Gallimatias, som alla fysiologiska effekter är fantastiskt, hur roligt det är, och lägger upp massa förslag på, och Anna-Britta, jag tycker du ska boxas 5 gånger i veckan, det är kul, för det gör jag kanske. Då har jag ju skjutit över huvudet på en gång. Jag har ju missat. Jag är ju helt off. Så kommunikationen är den här delikata avvägningen. Att hitta personen där hen är.
just nu. Och då behöver vi också identifiera det. Och då behöver vi ställa väldigt smarta frågor. Ja, det här jobbar vi med på våra utbildningar, så det är inget nytt för alla våra friskvårdare som läser på Sverigehälsan. Men jag bara tänkte att jag skulle förklara det lite kort. Förnekelsestadiet, om man tänker sig för en kund eller klient. Befinner sig troligtvis personer som inte har någon tanke kring att göra beteendeförändringen. Livet är schysst, det är perfekt. Man dricker lite öl och vin till helgen, man äter någon chokladkaka, man tänker inte på vad man äter. Man har inte ont någonstans och man har aldrig varit sjuk kanske. Och man ser inget incitament till att göra en beteendeförändring ens. Förnekelsestadiet. Och det är många som är nöjda. Ja, det är bra. Jag kan säga så här. Tittar man på råd från Folkhälsoinstitutet här nu då, som är helt uppdaterade. Det här är egentligen inte nytt, men de bara som bekräftar det som är. Det är att vi faktiskt i hela Europa, de mest stillasittande människorna. Men vi är de som tränar mest. Oj, vad sa jag? Sa jag fel nu? Vi är mest stillasittande i hela Europa, men vi är de som tränar mest. Det går inte ihop. Jo, det gör det faktiskt. Vi svenskar är väldigt duktiga på att träna ett x antal gånger i veckan. En, två, tre gånger i veckan. Man kanske går på en grupppass eller man går ut på en rask promenad på en timme eller någonting sånt där. Men däremellan de andra 24 timmarna på dygnet, då sitter vi stilla. Då är vi stillasittande framför datorn eller liknande. Eller tv eller någonting. Och det här är ju ett allvarligt hot mot folkhälsan. Det här vi behöver ändra vår livsstil. Det här vi behöver göra en beteendeförändring. Så vardagsrörelsen kommer igång. Det handlar inte om att du ska träna stenhårt och bara tävla och såna grejer. Och behöver köpa dyra gymkort. Det är absolut inte det handlar om. Du behöver ändra en livsstil till en aktivare livsstil. Det finns jättemycket att göra där. Men om vi har någon här i förnekelsestadiet då? Ja, jag pratade om det förut. Så här. Ja, men ska vi stånga pannan i eller ska vi försöka? Ja, okej. Okay, se att vi försöker här nu då. Så personen kanske kommer till någon till ett stadie, en tanke där ja, det låter ju vettigt det du säger. Ja, man kanske skulle. Eller du ska försöka sälja in din friskvårdsidé till företag för att de ska köpa dina friskvårdstjänster. Så kanske företagsledningen liknande säger så ja, okej, hur tänker du här? Då kan du visa en kostnadskalkyl på det här. Vi måste ju se att det är en avkastning. Alltså får vi inte ner sjukskrivning inom 15 månader så vet vi inte att de här friskvårdsinsatserna har gett någonting. Det här behöver du förklara liksom bättre för att vi ska köpa din tjänst och idé här nu då. Företagare kommer i begrundande stadiet då, eller personen börjar fundera så här, ja det är... Ja, tänk om. Jag kan ställa, här är en väldigt relevant fråga för mig då, som friskvårdare. Hur skulle det se ut ifall du gick och simma två gånger i veckan? Vad skulle det ge dig? Du behöver inte göra det nu, men vad skulle det ge dig? Då droppar jag frågan där. Och då har vi ställt en öppen fråga så får man börja fundera. Och så kan jag implementera så här små frön hur många som helst i våra samtal. Mm. Jag jobbar nu på drivkrafterna som jag pratade om tidigare. Se nu att vi hoppar lite vidare. Vi börjar komma in i förberedelsestadiet. Ja, men här börjar det bli så här. Ah, nej, men, vet du vad Conny? Jag köpte ett klippkort på simhallen. Jag har tagit reda på att det finns walking-grupper i närheten. Och jag köpte en cykel. En elcykel. Säger hon. Ingen elcykel. Du ska trampa för egen maskin. Nej. Men och jag har så här, så att de hade rea på joggingskor och walkingskor på sportbutiken. Jag funderar på att köpa så här, vad är en speciell dämpning jag ska ha? Vad tänker du så här? Ja. Okej. Okay. Här har personer börjat komma in i förberedelsestadiet, börjat förbereda sig för någonting som ska hända. Här är kul. Det här är en kul fas. För här vet vi att inspirationen finns, motivationen finns, drivkraften finns. Nu börjar det hända lite action här. Nu börjar det bli roligt. Och så kliver vi sakta men försiktigt. Vi pratar här när vi gör beteendeförändringar ofta om baby steps. Det vill säga det är mycket bättre att göra små, korta ändringar av beteenden istället för att kasta om hela livet. För det är risken väldigt stor att du liksom
ja, bommar och så lägger av då, då. Här kommer personen in. Här, nu är det action. Nu ska det hända, va? Det här att vara i handlingsstadiet kostar också väldigt mycket energi. Det är här du liksom ska tänka på vad dina matlådor innehåller. Du behöver planera en matlista och inköpslista. Alla i familjen, ska, man kanske ska ta hänsyn till om det är, prata mat här nu då. Är det träning så du måste ha med dig träningskläderna. Och du skulle träna på morgonen och du måste boka det där gruppträningspasset på kvällen. Och sen så behöver du lite någon så här, joggingparty till helgen. Och så köpa en ny vindjacka. Ska vara också, just det. Och så den där halsvärmaren också. Nej, vänta, jag måste ladda ner den här appen för att jag använder... Ja, ni vet. Det kostar väldigt mycket energi att vara i handlingsstadiet. Här brukar man sätta någonstans upp till 6 månader. Och det här tuggar det på. Det är kul, det är jobbigt och det tuggar på. Det är inte på något sätt automatiserat. Det är det jag menar med att det kostar mycket energi. Och det är här de flesta faktiskt droppar av. Och där har vi den här klassiska jojo-träningen. Där man kanske tränar i 3 veckor, kanske 3 månader. Man drar på sig en hiskelig träningsvärk. Kanske ett litet ryggskott på det. Och man känner att det bara händer någonting, både trevligt och otrevligt i hela kroppen. Och sen så var man tvungen att jobba lite extra en vecka eller 2. Eller man var tvungen att resa på en affärsresa. Eller man kanske varit sjuk. Och så fick man det uppehållet. Och så bara... Och så ut tillbaka någonstans i... Ja, kanske förnekelse begrund. Begrundande stadiet där, ja, jag tänkte om jag skulle kanske börja igen och så vidare. Ja, men efter sommaren, ja, men då har jag grillat och druckit vin hela sommaren. Ja, men det, efter sommaren är en bra start. Eller man står och skålar på 12-slaget på nyår. Ja, men nu börjar nya livet här. Ja, och så, ja. Jag tror flera kan känna igen att man har kanske träffat någon som har varit med om det. Eller kanske varit med om själv då. Boom! Rätt vad det är så in i aktivitetsstadiet. Nu börjar vi prata om automatiserade beteenden. Nu är det ännu intressantare. Det kanske nu är dags att släppa friskvården som står och knackar på ryggen. Eller tränaren, eller vad det nu är. Vem vet? Det är nu du inte behöver tänka. Alltså det är lika säkert som du borstar tänderna på morgonen. Så packar du ner träningskläderna och kanske matlådan eller vad det nu är då. Eller lika säkert som solen går upp, du tänker inte på det. Så ja, varenda söndag morgon, då är det 2 timmars promenaden. Och sen så ska jag ut på en liten cykeltur. Ha! Vad det nu kan vara. Någonting som har med en aktiv livsstil att göra. Så det här vidmakthållandet, det är där vi vill ligga kvar hela tiden då. Och det är en kostsam resa dit, det ska vi inte sticka under stolen med. Och det är därför vi behöver känna till, vi som jobbar med friskvården, alltså vi som är utbildade, jobbar med det här, vi behöver förstå det här när vi kommunicerar. Och så har vi det återfall, det är inget riktigt stadie i sig då, men det är ju väldigt viktigt att påpeka vid all kommunikation att ett återfall, så att du hoppar tillbaka några stadier, är inget misslyckande, absolut inte. Det är som livet. Men livet ser ut så här. Ja, upp och ner. Mycket att göra, lite att göra. Saker händer. Och även träningen ser ut så här. Följer ju livet. Det är inga konstigheter. Vi är människor. Kort. Men att ligga och vandra de här stadierna kan man göra lite upp och ner, fram och tillbaka. Men det är väl lite bättre kanske om man då ligger i handling, aktivitetsstadiet, ligger och pendlar. Ja. Och jag menar, är du regelbundet fysiskt aktiv? Ja, men skulle du få ett uppehåll på 2-3 veckor helt plötsligt? Ja, men det kanske inte gör så mycket. Ja. För, har du en automatiserat rörelsen, eller förlåt, beteendet, så är det så mycket lättare att komma tillbaka dit igen. Du behöver inte göra samma långa resa varje gång. Det här är också information, det är också en kunskap du behöver veta när du ska jobba med dig själv. Om du ska hitta din drivkraft. Som sagt, jag tänker inte motivera dig. Men jag kan inspirera. Lite kort här då. Om man kommer in på... Vi pratade här om att hälsa och välmående börjar med kunskap. Och då tänker jag på kunskap. Att veta vad ska jag göra? Hur ska jag göra? När ska jag göra det? Och hur mycket ska jag göra? Det är ju så här relevanta frågor om man inte vet. Då finns det liksom
träningsläran, tre träningsprinciper som går igenom liksom vad du än gör. Och det är för att du ska kunna ha en fortsatt utveckling av det du gör. Jag tänkte bara nämna dem lite kort. Här kan vi stå flera veckor och prata om planeringar, aktiviteter och åtgärder och allting. Men jag ska bara nämna dem kort här nu då. Principen är överbelastning. Det innebär att du behöver belasta kroppen eller vävnaderna mer för att ha en fortsatt utveckling. Skulle det vara styrketräning till exempel, så om du har tränat en stund så bygger du upp en styrka och kroppen börjar anpassa sig, så det händer inte så mycket mer. Kroppen är fantastisk på att anpassa sig. Här behöver vi lägga på mer belastning för att du ska fortsätta utvecklas. Det är så att du är ute och liksom joggar 4 kilometer några gånger i veckan. Till slut så kommer du ha ett syreupptag som motsvarar att du gör det väldigt bra på 4 kilometer. Här behöver du öka belastning på de syretransporterande organen. Kanske springa 5 kilometer eller någonting. Ja. Och det är så när vi pratar som mål, planering och allting, så pratar vi om olika utvecklingskurvor. Vad vi strävar efter när vi ska så mäta någon form av hälsosam livsstil, att vi vill ha en anabol utvecklingskurva. Sen uppbyggande. Motsatsen, den är ju katabol. Där pratar vi liksom överträning, skador, inflammationer, mycket sjukdomar, dra på sig Hongkong-influensan, Peking-influensan, konstanta förkylningar och så vidare. Du är inte på väg dit, där ditt mål är. Nej, en anabol kurva behöver. Och det är så här, för att få en anabola utvecklingen, det vill säga alltså den utveckling, alltså den avkastningen du vill ha på det insatta kapitalet, så är det lite grann så här, ju mer satsar du, desto mer vinner du. Enkelt. Men det är inte som liksom när du håller på med betting och ska spela på fotbollsmatchen på lördagskvällen. Så här, ju mer jag bettar, ju mer har jag chans till att vinna. Nej. Här är det mycket säkrare kort. Här är det mycket bättre odds, ska jag säga. Ju mer du tar i, desto mer effekt får det. Det kallas just för principen om överbelastning eller superkompensation. Nu får ni en väldigt enkel förklaring här. Kroppen kompenserar för att den har varit nedbruten och bygger upp sig till den nivån den var innan. Plus lite till. Där är över plus superkompensation. Principen om specificitet. Ja. Du blir bra på det du tränar. Så tränar du bara beachmusklerna, ja, då är det där du blir stark. Tränar du bara ben, så blir du bra på ben. Tränar du bara kondition, ja, då blir du bra på kondition, men inte för styrka och så vidare. Så träning och specificitet, det är en princip man ska känna till inom träningsläran för att förstå vad är jag behöver göra för att nå ett visst mål. Ska jag bli bra på höjdhopp, ja, då kan det vara lämpligt att hålla på med höjdhopp. Vill jag bli bra på springa Stockholm Marathon, ja, då kan det vara lämpligt att ha klart inslag av långdistansträning. Bland annat, som ett exempel. Då. Och sista då, principen om progression. Det vill säga, du behöver göra en förändring för att ha en fortsatt utveckling. Kroppen sa jag är ju fantastiskt att anpassa sig. Alltså det passas efter rådande omständigheter. Det gör det efter en stund. Så om du gör samma sak du alltid har gjort, då kommer du bli riktigt bra på det. Så i lunchpromenader, det enda du gör, det är bra. Men är det enda du gör, då kommer du bli världsmästare på lunchpromenader. Du kommer få jättesvårt att springa 2 kilometer. Om du bara tränar styrketräning och har samma träningsprogram hela tiden, så kommer du bli jättebra på det träningsprogrammet, men du kommer inte utveckla några andra effekter. Visst finns det vissa överlappningar, höger, vänster sida och så vidare. Det gör det. Men du kan inte äta pannkaka varje dag. Du måste chocka kroppen. Du måste göra små förändringar systematiskt för att kroppen ska få anpassa sig på nytt. Och det är där utvecklingen kommer. Ja, som sagt, här kan vi prata hur länge som helst om. Men du behöver alltså belasta mer. Du behöver veta vart du ska någonstans. Och du behöver göra förändringar på vägen. Både konditionen och styrkan. Förändringar i konditionen. Långdistans, kortdistans, intervaller, långintervall, kortintervall. Det finns ju hur mycket som helst att variera sig mellan. För att vi styrka, ja, men sätt, belastningar, träningsmetoder, kasta om träningsprogram, träningstider. Så mycket det finns att göra. Men man kanske behöver kunskap.
Och är det som är hälsa och välmående, att du vill satsa på din utvecklingskurva, då kanske du behöver satsa på kunskap också. Så kan det vara faktiskt. Jag vet inte om det kommer några frågor här nu då. Det har inte kommit någon, men ni får jättegärna skriva frågor. Vi har ungefär 10 minuter kvar och bara poppa upp dem korta, snabba, sådär. Så ska jag se om jag hinner ta hand om det på slutet, om det är någon som har någonting att fråga. Ja, myter. Ja, friskvårdsbranschen. Finns mycket myter där. Det är kul. Idag vet vi så mycket mer, men det finns mycket myter fortfarande. Mycket träning är mycket gå på känsla och sådär. Och känslor blir ibland sanning. Sanning blir till slut till en myt ibland. Men med kunskap så kan man faktiskt reda ut vissa saker. Till exempel, det här var ett exempel. Det är ett påstående. Ingen träningsvärk. Det är lika med ett dåligt träningspass. Man brukar det säga att det gav ingenting. Alltså, känner jag inte att det känns i kroppen så gav det ju faktiskt ingenting. Så är det ju. Eller hur? No, absolut inte. Det är så här, för först behöver vi gå in och titta på vad träningsvärk är. Och det ska jag inte göra nu, men där kan vi prata rätt länge. Men vi bara sammanfattar lite grann så här, att det är ingen som vet vad träningsvärk är exakt idag då. Därför är det så svårt att koppla det till effekt. Vad vi vet är att myofibrillerna börjar anpassa sig och förbereda sig för att ta emot en ny belastning. Ja, men just vad den specifika värken kommer av idag 2021, det är ingen som har riktigt koll på faktiskt. Sen finns det teorier, men det är inte evidensbaserad forskning. Det är bara teorier. Mm. Det innebär så här, träningsvärk, det får man ju då oftast när man gör någonting nytt. Man kanske belastar en ny muskel, en ny ledvinkel, en ny fiberriktning, ja, någonting sånt där. Då verkar kroppen reagera med den här värken. En del får lite värk, en del får mycket värk. En del får faktiskt nästan aldrig träningsvärk. Hur konstigt den låter. Men det är ju bara i början. Sen gör du samma sak igen så blir kroppen van. Och så får man inte samma träningsvärk. Och om jag tränar 1-2 pass för träningsvärk, pass 3-4-5, det är där det börjar som hända någonting. Just, ska jag då säga så här, men då är det ingen bra träning. Men det är ju där träningen börjar. Träningsvärken är ju inget mått på om det var ett effektivt pass överhuvudtaget. Det är bara en indikation på att du har gjort någonting som du är ovan vid. Mm. Så jag tycker en del att det är lite skönt och sådär. Ja, det kan det väl vara om det är rimligt sådär, lagom. Högintensiv träning. Är det den bästa träningen? Ja, är det så? Det här är ju inget nytt heller. Då, så här. Men ni har säkert sett att det har kommit då genom åren så att HIIT-träning, intervallträning och så där är så himla bra. Och olika träningsformer som ja, crossfit och liknande, så det är det alla borde göra. Men ja, det är en bra träningsform för övrigt. Så. Men är högintensivt den bästa träningen? Idag vet vi, om vi ska som stimulerar de syretransporterande organen och får alltså en kardiovaskulär effekt då är tid och intensitet, det är två helt avgörande faktorer. Och då kan man ju träna på ett olika sätt. Man kan träna med lågintensivt och kanske lite mer åt högintensivt. Och så finns det ju en massa aspekter däremellan. Och vi vet att kan vi träna lite högintensivt, kortare stunder och hög intensitet, så spiller det över på de här goda effekterna man även får på den här lågintensiva. Och det är att tidsmässigt så finns det så mycket bra avkastning på insatta tiden, om vi säger så. Då. Mm. Men högintensiv träning belastar också alla vävnader i kroppen. Brosk, skelett, muskler, leder, ligament och så vidare. Så om du är nybörjare och går in på högintensiv träning för att du har hört att det är bra, då kanske du går av på mitten. Men du kanske får ont. Du kanske drar på en skada. Så högintensiv träning ska också vara anpassad träning. Och där kan man ju behöva lite kunskap faktiskt. Vad den bästa högintensiva träningen är. Då. Mm. Det har kommit ett par frågor här. Jag ska se om det går att se här.
en fråga här från Jessica här. Jag har gått vår kostutbildning här och tänkte se lite vad man har för andra utbildningar. Jag tänkte spåna vidare på det spåret. Om du har läst kostrådgivare, Jessica, så skulle jag absolut rekommendera det mest naturliga spåret här. Det är faktiskt att gå in på Friskvård kostkonsult. Och där har du lite kurser till tillgodoräknare, så där, det där kommer du gilla. Så att, kontakta oss på Sverigehälsan så ska du få höra någonting som du tycker är riktigt bra, som faktiskt passar dig. Ett bra komplement, tveklöst. Här har vi Linda. Stresspedagog, kostbildningar. Ja, precis. Ja, men Linda här är intresserad lite grann av, hon är yoga- och massageterapeut och är intresserad av avspänning, stress och kostutbildningar. Ja, precis. Här, Linda, ta kontakt med oss så kan vi, eller mig framförallt, jag är ju kursansvarig för våra komvuxutbildningar, så kan vi ta ett väldigt bra samtal på telefonen så kan jag guida dig runt lite grann för vad som skulle passa dig bäst. Vi kanske ska titta på en turordning som fungerar, titta på lite datum, titta på kursinnehåll. Jag skulle kunna bifoga massa intressant information till dig faktiskt. Mm. Bra. Vi ska gå mot slutet här nu då. Jag vill bara lägga upp det här. Det är en fråga. Bästa återhämtningen är... Ja, vad är den bästa återhämtningen? När jag jobbar med friskvård och träning så... En del av det jag gör tillbaka är att jag analyserar väldigt mycket träningsprogram förutom mycket samtal med människor. Alltså, och jag kan se att en del har jättebra träning, bra övningar, bra variation, bra belastningar. Liksom, de splittar träningen, de tar hänsyn till skador, ledvinklar, ledfiberriktningar. Alltså, allt det är så jättebra. Och de tränar väldigt många gånger i veckan och även liksom äter väldigt bra också, kost till det de gör. Och förhållande till det målet dit de är på väg. Och de gör det. Månad efter månad efter månad. Och ingenting händer. Det är det jag pratar om, den där avkastningen. Man vill ha en återkoppling. Har jag gjort rätt? Nu lägger jag ner en massa tid. Jag investerar. När får jag min liksom feedback på att jag har gjort rätt? Och det är väl tråkigt om man inte får den. När jag sitter och tittar där. Jag sitter och pratar med folk. Och så börjar växa upp någonting. Så märker jag. Det finns ju någonting som heter stress. Eller stressrelaterade symptom. Utmattningssymptom. Och de som har väldigt mycket att göra i vardagen, det innebär inte att man är stressad, men de som har en stressproblematik, alltså ett extremt påslag av sympatikus hela tiden. Jag ska säga så här, jag har varit med om det så många gånger att stressen ger uttryck i massa olika ansikten, men det är som en våt, tung matta som ligger och släcker ner stora delar av hormonella systemet som är liksom grunden i för att vi ska kunna fungera och överhuvudtaget också kunna adaptera träningen och fysiska aktiviteten. Så ibland handlar det liksom om en väg någonstans. Det handlar inte om att hitta en bättre övning eller är zucchini bättre än gurka igen. Det är inte det som är intressant. Utan det är livsstilen som behöver ändras. Det där är ju inte bekväm information att höra för alla. Men det är där man behöver landa ibland. Det gör jag också i mitt yrke som kommunikolog. Jag sitter och kommunicerar. Och då får vi börja i en annan ända. Och då behövs det också en kunskap om vi ska göra en beteendeförändring och nå målen. Men jag ska ge er ett litet tips här. Som kanske inte alla tänker på som avslutning. Bästa återhämtningen, vad är det? Är det vila ett antal timmar efter träningspasset? Eller är det att ligga på sofflocket? Är det att dricka ett glas vin? Är det att köra yoga? Vad är bästa återhämtningen? Jag ska säga vad är den absolut största anabola återhämtningen. Alla kategorier. Det står precis allt. Skitlöjligt. Det är sömn. Ja. Vi vet så nu min sida här att säga att sömn har varit tidigare ett tortyrredskap faktiskt under vissa krig. Får man inte sova så blir man lite kokobello. Och alla som har kanske varit småbarnsföräldrar med skrikiga barn på nätterna vet ju hur otroligt man kan komma i balans om man inte får sova.
Att alla ska sova minst 8 timmar, det är bullshit. Vi har alla olika sömncykler. En del behöver sova lite längre, en del behöver sova, räcker gott och vill sova mindre. Och jag kan inte berätta vad många timmar du behöver sova. Men en störd sömn av olika anledningar gör att du får en sämre återhämtning. En sämre återhämtning, då kommer resultaten ta lite längre tid. Så sömn, viktigt, glöm inte bort det. Okej, okay. Det börjar bli dags att runda av här nu då. Inga frågor som har kommit upp här då. Då tänker jag att allt är glasklart. Haha, kanske inte. Nej, vad jag vill komma tillbaka till bara här är att hälsa och välmående börjar med kunskap. Så har du kunskapen, det är det som vi jobbar med på skolan, Sverigehälsan, då får du väldigt mycket på köpet. Och vi jobbar med rena yrkesutbildningar så att du ska kunna arbeta inom den här branschen. Så är du intresserad så tar du kontakt med oss så finns det mer. Och som avslutningsvis nu så vill jag passa på att lobba lite grann för nästa seminarium som kommer. Och det är redan 2 november. Så har du inte varit inne och anmält dig på den här så ska du göra det. Och det är min kollega Santoshi Pörner som pratar om nervsystemet i balans. Och nervsystemet, det jobbar jag en hel del med också, kan jag säga. Och här finns det mycket att hämta i både kunskap och förståelse. Så det vill jag verkligen varmt rekommendera. Okej, hörni, tiden har runnit ut. Vi gör en avrundning här. Jag tackar så mycket för att du tog dig lite tid att lyssna. Och jag hoppas vi ses i olika sammanhang. Hej på det!